Ja, nu är vi framme vid Kolosse. Och det här kullen här är staden Kolosse, som vi har brevet Kolossebrev som är skickat hit. Och även Filemonbrevet är troligtvis hit. Och som vi kan se här så är det liksom helt ouppgrävt här. Och jag läser precis att det är precis klart att universitetet här i Pamukkale kommer vara med och börja gräva ut det här. En professor där, och de kommer börja gräva ut. Så tänk, nu åren framöver här kommer man bara hitta saker från Kolosse. Men vi tänker vi går upp och tittar på hur det ser ut. Kolosse här ligger väldigt nära också två andra städer, Laodikea och Hierapolis. Och det är kul för det står i Kolossebrev så nämns även Laodikea och Hierapolis, att brev som skickas hit, läs upp det även i Laodikea och Hierapolis. Så att liksom de här städerna, de hör ihop och är liksom i Lykosdalen här. Och Paulus skriver brev hit, och det gör han i början på 60-talet, någonstans 61 efter Kristus. Och han är i Rom, han sitter fängslad i Rom. Och det fantastiska är att i det här brevet läser man noga som står att han har hört om deras tro, deras kärlek och deras hopp. Så Paulus har själv inte varit här, men han har hört om de troende församlingen här. Han har hört om, de har verkligen tro. De har kärlek till de andra heliga, och de har också hopp. Wow, vilken syn. Tänk att det här är samma berg som fanns här för 2000 år sedan. Och liksom snöbelagda berg här. Wow, det här, vilken plats. Tänk att få bo här. Tänk att vara, här fanns en församling i Kolosse. Intressant att här kan man faktiskt se kvar. Ofta ser det ut så här på utgrävningar. Jag tror faktiskt att de har faktiskt börjat att titta här. Det här är en typisk grej när man gör utgrävningar. Man försöker titta hur det ser ut och hitta saker. Så här är en del av troligtvis en byggnad eller en sista muren här uppe. Men troligtvis kan det vara en byggnad här faktiskt. Jag tror utsikten här uppe blir fantastiskt fin. Den här församlingen här i Kolosse, den grundades under den tiden då Paulus var här i Efesos. Och det är ungefär 23 mil åt det hållet. Så var ju Paulus där, undervisade i Tyrannus hörsal och under 3 års tid. Och det står faktiskt att Epafras är en av de som är pastorer här. Och han blev som undervisad av Paulus. Så där i Efesos skickades han ut, och den här församlingen grundades. Och när Paulus är iväg på sin andra missionsresa så passerar han här området här, men han kommer liksom inte till Kolosse, för det alldeles, bara här borta ligger Laodikea och Hierapolis här borta. Och det intressanta är att
Kolosse har varit en stor stad, men den har liksom börjat tappat i inflytande. Så det här liksom blir en liten sovstad, och Laodikea här borta och Hierapolis liksom tar över. Man kan tänka sig att liksom hotellen stänger, liksom, det är ingen business här, alla är liksom där borta. Och då tycker jag det är så fint att när Paulus nu ska skriva brev ifrån Rom, så skriver han faktiskt inte till Laodikea, men han skriver till brevet hit, till den lilla församlingen skriver han, och liksom ber att de ska hälsa till de stora där inne i Laodikea. Och han har hört om deras tro, han har hört om deras kärlek, han har hört om deras hopp. Så wow! Tänk att få vara på den här platsen och den här tiden när det grönskar är så vackert. Här kom brevet till Kolosse. Och i det brevet, i 4:e kapitlet, så avslutar Paulus med: tänk på mina bojor och nåd vare med er. Och det är så fint att de kristna hör ihop. Paulus var fängslad, han skrev till dem och han blev uppmuntrad av att höra om deras tro här, om deras hopp som de hade och den kärlek som de hade till varandra. Och det får vi ta med oss, och Paulus önskar dem att nåd med er här.